Precis när du gjorde det där, jag tryckte på han ubi så spammade hans wave. Gjorde du? Jaha. Oh, ofta har han wave. Spammar den? Precis när jag gjorde sådär så hörde jag från dig. Gilla swagget. Athena! Egyptian! Inte egyptian, inte penis, utan egyptian. Vad fan, reach är ju fan vad game heter passiv. Va? Alla hennes attacker efter en skill use, du vet. Man använder skill. Då det blir ranged. Vad fan? Digit? Mountain man. Jaha. Kom igen! Neger! Varför tar det längre tid när vi är två? Jag vet inte. Det är vad riktigt kul att köra så. Red Star. Red Star, ja. Fucking Nazi. Mörk. Okej, okej, nej, det där gör man inte. Det är för sent nu. Too late. Vad Odin kul att köra. Och han är Odin. Sådär. Han är inte min klass. Your dream career. Han är inte ens med i våran grupp. Han är fan bättre än Hugo på synka. Och han lät till och med. Han har skin. Fuck. Overlord Gaben. Inte Gaben utan fan vilken pick switch. Jag kollar nu bara för att nej fuck you, vi ska inte switcha. Vi ska inte heter det acceptera. Det kommer vara Anubis. Det kommer vara Sylla. Vulkan som suger. Nej. Ja, Sylla, Ymir och Anubis. Eller så kommer det vara Isis. Ja. Skinspan. Men kom igen, var inte sån. Nu har vi hittat en fellow faggot. Nej. Ja men han kommer bli forsad en gud om han inte väljer. Ja, oh, okej. Okay. Varför har de hell om ingen av dem är tänkt? Och sandfaggot. Vi alla två. Jag borde. Alla de ett. Oh. Vad är chansen att man är bög? Typ 50%. Okej. Ymir is here. Jag skulle vilja ha den där jävla köttskinnen, men nej, man måste vara level 30 på beta. Köttskin? Ja, Ymir har ju en lahme skin. The fuck? Ja, men han ser ut som ett köttberg. Tjock noise ut, men jag kommer aldrig kunna skaffa den. Som är synd. Men Pyrex, varför köper man den? Eller den är ju en bra starter, men jag menar... Vadå? Alltså det är en bra starter item, Vampiric Shroud, men jag klarar inte av att köpa så här single, alltså starter items. Jag klarar bara inte av det, jag vet inte varför. Kom och hjälp mig din faggot! Varför? Jag kommer inte klara av dem här själv. Haha, det trodde jag, bitch. Ja, inte i början, din pajas. Jo. Jag kommer fan dö, alltså. Du ska alltid klara av någonting i början. Jag fattar inte vad du inte förstår. De här, alla assassins är typ halvpussy. Jag som inte ska ta speed damage. Speed funkar lika bra, du vet, eller? Ja, för mig. För jag kan bara springa in i freezer dem. Köps, vet du det... Oops. Nej, fuck you, jag håller på för länge. Känn inte dem. Fuck you, jag kommer inte efter. Tack för det där. Jag har fått en scrub. Jag fick det jag vill ha i alla fall. Ja. En heal! Heal tack vare mig, Jasmin. Ja, vi säger så. Alltså, säg inte att du inte hjälpte till. Det är ju bra, men...
Oh wow, that damage han gjorde. Det är liksom late game jag är bra på. Åh, oh. Oh, han trollar mig. Nej, du han inte. Åh, oh, jävla roll. Bullshit roll. Han är spukt. Vad fan, det där skottet? Left, vänster. Den förut då. Bakom. Fan, han kravlig. Men det verkar ju alla andra som har kört Wukong också göra. Ja. Den där punkkulan är så jävla jobbig. Turret? Nej, Volkans punkkula, vet du, när han slår dig och sen du flyger iväg. Ja. Så jävla jobbig. Ja. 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 Jag recallar. Yes. No. Yes. Det där var sweet damage. Jag kommer, mina älsklingar, jag kommer. Åh, han dödade inte honom. Åh, oh, han ultar. Det är lugnt, ingen av... Han skjuter på mig, är du seriös? Han missade ett tredje. Nej! Jag fick ett slag i alla fall. Hade jag haft min ult där skulle dö, han skulle dött av bleeding. Ja. Det är level 5 då! Full pain. Kom igen, level 5! Tack! Oh, nu har min ult. Kan börja göra lite. Ah. Tror du det blir 5 nu? Ja. Jo. Jag gör ju typ ingenting på minions. Jag swaggit. Det är jag också late game gubben, men jag vet i alla fall vad jag gör. Ingen Sun Wukong. Nej, jag är chockfall i early game också. Ja. Woohoo! Spooks! Denied roll! Det var faktiskt en bra väg, det var fan skitbra väg. Ska vi gå in? Jag har ult, jag kan ult, eller okej. Nej. Nej, inte nu. Jag hörde det. Now you win. Jag har ingen aning om vad hon säger. Now you know true pain. De har en dålig ult. Ah, ja. Jag backar. Åh, oh. Oh, hon är så nära på att dö. Jag vet, jag vill gå in och bara köta, men nej, det är inte bra. Inte bra! Inte bra alls. Den här negern har inte backat någon nu gång. Nu jävla kommer min... Fuck! Kom igen. Yes, min baby här. Min baby här nu. Frostbundle. Oh. Fast en av dem i alla fall. Jag ska ha full uppgradering. Åh, oh, fuck, det där tog jättemycket skada. Backa då. Boom! Jag älskar den här, säger du. Ja, ah, damage camp upp target. Ska vi gå in? Ska vi gå in? Jag är inte där. Kom då, kom då, kom då. Jaga mig, jaga mig. Nej, de är för rädda för mig. Oh. I'm the man. Eller så vet de att du är gay. Jag ska ta speed. Alltså knarken. Kom, kom, backa. Kom igen, rulla iväg, rulla iväg, rulla iväg. Skämde honom lite. Åh, oh, jävlar, jag tog mycket på honom. Jävlar. Det är bra. Med rama är han. Dö någon gång! Tack. Kan du döda speed camp åt mig? Jag har redan tagit honom. Jag som inte bara damage. Jag menar damage camp, förlåt. Jag vet hur mycket jag förlorar och hoppar. Spooks. Glöm honom. Oh. Fuck it. Vad gör du? Är jag så där? Jag tror du. Nej, fan. Ah. Jag recallar, eller nej. Jag håller på att make cards.
Jag ska hjälp om döda damage, damage camp. Jaha, jag är lite uppe. Du har fan fett mycket! Vadå tjock mycket? Jag har 666. Oh. Jag har fett snabbt, shit, de kommer inte ens röra dig. Kolla. Jo, jag tappar HP. Ja, men åh, vad mycket du tappar. Jag tycker fortfarande om ljudet när jag slår folk med min hammare. Oh. Nu recallar jag. Det snurrar omkring. Oh, oh. Jämfört med han Neger som vi kör med, han recallar aldrig. Han vet hur man spelar det här spelet. Han sitter och kampar med den jävla punkkulan, den har så här fett lite, vet du. Monotech. Inte burp. Burp. Ah, 650, kom igen. Burp. Kom igen. Oh, jag fuckar, vi kör bootsen istället. Jag vill inte ha massa bullshit. A blade in the dark. Jag kommer nu, min älsklingar. Fuck, jag glömde köpa pots. Helvete. Han fuckade upp mig med sin lilla penis. För han sköt sin punkkula så att han flög iväg när jag skulle freeze honom. Så han räddade ramen. Ska vi gå in? Gå in. Nej, nope. Eller jo, jag ska gå in. Okej. Take her, not me! Wait. Åh, han gör så mycket damage! Något. Sen han sitter bara turret och typ tar ingen jävla mana. Sen sitter han bara och kampar med den där jävla, vet du, hans range. Bullshit. Ja. Har du blink? Åh, nej, alltså, nej, vi går inte in. Oh my god, det är mycket. Vad gör du, Wukong? Han sitter och dansar. Han är typ AFK. Sitter och dansar, det var det. Hillan minions, vad fan? Fan, vilken waste. Nej. Men han stod ju också där. Yes, no, frostbite hammer for the win. Oh shit. Han kommer fokusera på mig. Oj, vilka skador du gjorde då. Oj då. Han gjorde typ inget. Jag stod till med Silla och låt han skjuta mig. Ja, jag såg det. Eller penis. Vi drar speedcamp. Okej. Eller vänta. Nej, men det är lugnt, jag fixar det här. Ja. Oh, you mine now! Swung. Jag försöker verkligen döda mig. Kom då. Jag skrämmer dig. Kom. Jag skrämmer iväg dig. Nope, denied, bitch, denied! Kom då, du mot mig! Oh. Det är hans deep. Jag vet, jag undrar var han kommer hoppa. Där han. Dina get wrecked! Oh my god! That way, alltså herregud. De dödade inte någon av oss. Prost.